Och sen hör jag bara hur kniven bara faller i golvet och landar ända här borta. Jag låg här en kväll och läste saga för min son. Medan böcker helt plötsligt från ingenstans började ramla ner. Kvällarna så hör man dunkar i fönstret så här liksom. Eller... fem. Han har sett väldigt ofta två barn som står här i fönstret. Massa barnskratt. Ofta när jag nattar barnen så hör man... Han blir rädd när Alfred springer här mellan sängen och in i garderoben här. I den vackra och lugna byn Finnerödja, strax sydväst om Örebro, finner vi paret Henrik, Jasmin och deras barn. De träffades 2009 och deras gemensamma intresse för musik förde dem samman och de blev ett par. Åren gick och efter ett tag fick paret upp ögonen för ett vackert hus som var till salu, den gamla folkskolan, Köringstorp. Sagt och gjort flyttade paret dit. Förhoppningarna kring känslan av att bo i ett mysigt hus ute på landet var höga. Men det visade sig istället bli en paranormal mardröm. År 1870 byggdes Köringstorps folkskola som var aktiv ända fram till 1953. Den första läraren i huset att undervisa hette Lars Wallgren. 3 år senare ersattes han av Jakob Neander som flyttade in med sin familj. Inte långt därefter, 1874, föddes Jakobs son, Gustav Neander. Gustav kom att bli känd i trakten som författaren av den historierika boken Finnerödja boken. Gustavs far, Jakob Neander, uppehöll sin verksamhet som lärare i Köringstorp 1873-1903. Den ståtliga mannen på bilden är skolans tredje lärare, Carl Löfqvist, här tillsammans med sina elever. Karl var stolt att få leda folkskolan i den fina och vackra idylliska miljön. Hans skola klarade sig även från de höga lågorna av branden 1935 som brände ner kommunalhuset till grunden bara stenkast härifrån. En brand som för allmänheten var av oklar anledning. Genom andra världskrigets fasor fortsatte skolan sin verksamhet ända till år 1953 då skolan lades ner. Skolan stängdes men har verkligen alla lämnat. På kvällarna när man är på övervåningen eller sitter i vardagsrummet så kan man ju höra liksom skåpsluckor. Mycket skafferiet faktiskt, just det här. Och det är ganska högt också. Och sen även smälla där vid kylskåpet. Så kan man ju sitta här och så kan man höra steg här ovanför. Sen väldigt ofta hör vi steg härifrån i trappan. Det hör man både på dagar och på kvällar, speciellt på nätterna. Grannen som bor i huset mitt emot här, han kör timmer, Göran. Han kommer här på nätterna så brukar han... Han har sett väldigt ofta 2 barn som står här i fönstret. Och här inne är det ju mest aktivitet i sovrummet. Och då är det väldigt ofta man känner en faktiskt en obehaglig känsla. Man vill liksom inte somna. Nu har vi ställt en blomma här, men här brukar vi se en svart skugga. Och sen även i hörnen här bakom. Jag har också sett en liten pojke. För han vaknade en natt och var jätterädd. Alltså vägrade somna om. Och sen dagen därpå så förklarade han att han blir rädd. När Alfred springer här mellan sängen. Och in i garderoben här. Väldigt ofta på kvällarna så hör man dunkar i fönstret. Så här liksom. Eller. 5. Alltid 5. Garderobdörrarna här har stått på vidgavel när man kommer upp och man vet att ingen har varit där. Och den här dörren öppnar sig gärna och gnisslar. Och det är ofta när jag nattar barnen så hör man. Så.
och sen stänger igen så. När vi flyttade in här i huset på en gång och vi tog första badet i badkaret, jag och sonen, så hörde vi väldigt, vi trodde faktiskt att det var min man som kom gåendes, men det var inte det, men väldigt bestämda steg. Och vi båda var, nu kommer pappa. Men det kom ingen. Men här inne börjar ju leksaker lysa. Vi har en sån här bil som man kan åka med på golvet som, ja, man kan trycka på knappar och den börjar spela väldigt, väldigt ofta. Jag låg här en kväll och läste saga för min son. Medan böcker helt plötsligt från ingenstans började ramla ner från hyllan. Och de står ju så där, så det var liksom, det var ändå en bra bit in i en bok och så föll det ner liksom. Den här öppnar sig väldigt ofta. Även på kvällarna i sovrummet, som du ser luckan här uppe, det är ju där som är... kallar man det murstocken, tror jag. Ja, det måste det vara. Och där kan man inte gå, så man kan inte vara där uppe. För den rör sig så. Så den rör sig över hela här. Så väldigt ofta, om vi kommer tillbaka hit, så kan jag ligga i sängen på kvällarna. Så kan jag höra, ja, men som pekpinne som slår emot en tavla. I rytm. Sen blir det tyst och sen kommer det igen. Jag har även hört som en mjölkspann som har... ramlat i golvet och det finns inget sånt där. Och jag har även hört en boll studsa. Och sen som att det är någon som kastar den emot en vägg. Stolar flyttade sig. Jag och min son stod och baka. Han behövde gå på toaletten. Jag har lagt en kniv. Jag har lagt den stadigt här. Till och med visa. Till och med den här kniven. Och den ligger stadigt. Och jag är alltid väldigt noga med just för att det är barn, att det ska inte vara farligt. Och sen hör jag bara hur kniven bara faller i golvet och landar ända här borta. Jag har sett en liten vit skepnad som sprang upp i sovrummet. Och jag la faktiskt min bebis i sängen och skulle kissa, dörren öppen så att jag ändå kan se hela tiden. Och sen börjar han hysteriskt gråta. Jag kollar upp och kollar ut och ser en vit gestalt så här. Springer jättesnabbt utifrån sovrummet. Den där vita gestalten har jag sett ofta. Men jag ser ju också mycket skuggor. Jag var faktiskt hundvakt ett tag. Den här hunden började gläfsa jättemycket här. Och jag förstod inte varför, den bara stod och gläfsade. Ett par månader senare så sitter vi här. Och min son blir jätterädd. Och säger att det är en mörkårig kvinna som står här bakom. Den här tvn i alla fall är ju inställd på typ om man har YouTube på och inte rör tvn så pausas allting efter 30 minuter. Och efter 2 timmar om man inte har gjort någonting så stängs den av. Och jag vet att jag stängde av tvn. Vi kommer ner och då står ju tvn på med barnprogram. Vi kan gå ner i källaren för där skedde ju också när det var det här som var... när det var som jobbigast, när jag inte ens ville vara hemma själv. Var jag nere i källaren, jag skulle hämta någonting och då hade vi inte kopplat in den här kylen än. Så den står ju som kyla ska göra, liksom, för att det inte var stängd. Alltså, ja. Så kom jag förbi och den small igen med all kraft. Alltså, jag hoppade ju i luften. Alltså. Här nere kan man ju känna en närvaro. Jag tycker inte det känns obehagligt, det är bara som att någon tittar på mig. Min son, vi står här i köket, jag håller på faktiskt att laga lunch. Och sen säger han, mamma det är jättemycket... människor här, det är massa gubbar här. Och då säger jag liksom, ja men det är okej. Vill du att de ska gå? Ja mamma, får dem att gå. Och det här var väl typ tidigt på våren. Så då öppnar jag den här dörren. Och sen öppnar jag den här dörren och säger bara. Hej då, ni ska inte vara här. Det får ni gå. Och så stänger jag och låser. Och jag är lite stressad för att hålla på med lunchen. Och man måste hålla på och sådär. Och då säger han till mig att. Mamma, du missar en. Och jag bara, kände väl att jag orkar inte öppna och sådär. Så jag öppnar bara den här och säger, men du, hallå, du får följa med dina kompisar. Och så stänger jag dörren. Och så ställer jag mig här igen. Och så hör man på ytterdörren att det bara, eller på den inre dörren då, att 1, 2, 3. Jag får bara gå så när jag tänker på det. Och jag vill inte skrämma min son. Så jag går ju hit. För jag tänker, vi har grannar här borta också. De brukar komma och knacka den här. Jag tänker, då går jag hit liksom för att då se om det är någon som står. Och samtidigt slår på radion för att inte få det att bli obehagligt. Men det är ingen där. Och så blev det en jättetryckt känsla i köket. Energierna på Köringstorp tycks leva kvar i 1800-talets skolverksamhet. Och vill inte släppa taget. Så mediumet Kristoffer Norén bestämmer sig för att ta sig an uppdraget. Och försöka hjälpa familjen. Hej! Jasmin, välkommen! Kristoffer, tackar!
Så jag går bara igenom och känner vad jag känner liksom. Så får vi se vad som händer. Men det är rätt tung energi. Alltså atmosfären känner jag direkt. Jag möts av en man direkt. Han är, vänta ska vi se. En ganska bastant man. Och jag tror att du har känt av hans energi här inne också. Helt plötsligt så känner jag mig ganska liten. För det är liksom han som bestämmer. Förstår du? Det är han som bestämmer i det här huset. Så är han. Och jag hör steg också. Så om det är någon som går med stövlar så är det han. Jag hör honom ganska. Och nu hör det här ljudet där. Att någon går i trappan. Jag skulle vilja säga här. Den väldigt ofta hör vi steg härifrån i trappan. Det känns som att det är någon som går i trappan. Och han vill liksom ta upp mig hit. Så jag bara följer efter honom liksom. Det är mycket historia här. Alltså det är mycket liv och rörelse. Och speciellt i den här trappan. Har ni hört det här ljudet att det är trappsteg? Ja. För och ganska bastanta, eller hur? Ja. Det är hans stövlar. Det är hans stövlar. Ja, men han är inte dum. Han är inte elak. Mm. Och han, grejen är att han vet inte själv att han är död. För det gick så fort för honom. Det skriver han nu. Vi ska nu få jätteont i huvudet ibland. Mm. Så. För med honom så är det någon typ av skada i huvudet, visar han. Och han har liksom haft hand om det här huset. Som jag skulle kalla han för gammal god gubbe som går, gammal vaktmästare, förstår du? Den typen av arbete. Men här känns det som att någon står och tittar, eller hur? Mm. Ja. Och kolla, det står rakt upp. Mm. Hårstråna. Så att det är också en kvinna som kommer in nu. Du upplever att du blir väckt också, eller hur? Det känns liksom... Man känner sig så iakttagen med honom. Och det är för att han fattar inte vad ni gör här. Hallå, vad gör ni i mitt hus liksom? Men här känns det som att det är liksom mycket. Och här inne är det ju mest aktivitet i sovrummet. Och om man är här inne kan man ha hört det här såljud. Eller hur? Mm. Höga knackningar så. Och det är mer den senaste tiden, eller hur? Mm. Det är han som håller på. Det ska ha skett... Vet du om det har skett en brand här någonstans också? Hans skola klarar sig även från de höga lågorna av branden 1935. Som brände ner kommunalhuset till grunden, bara stenkast härifrån. Menar du huset eller i närheten? Ja, i området liksom. Det var ju en skogsbrand för inte så länge sedan, en bit bort. Men som sagt, det liksom bara visar att han lever, att han ser fortfarande vad som händer. Det finns någon som heter Alf eller Ralf. Den typen av namn. Alfred? Eller Alfred. Alltså det är samma namn. Han blir rädd när Alfred springer här mellan sängen och in i garderoben här. Men det är han som nämner det. Farbror alltså. Mm. Okej.
Men han har på något sätt koppling till det namnet, så det skulle inte spåna mig om han heter så. Och det tredje är med en kvinna nu också. Eller hon är här. Hon har väldigt mycket hand om. Hon är väldigt barnkär, så det är därför jag får in henne här. Och det är en pojke, alltså pojk, som bor här. Mm. Har man hört att leksaker sätts på sig själv? Och... Mm. Ja. Vi har en sån här bil som man kan åka med på golvet som ja, man kan trycka på knappar och den börjar spela väldigt, väldigt ofta. För hon ska liksom ha varit med honom. Hon är med honom väldigt mycket. Det är nästan som att se leksaker rör sig själv. Kan du förstå det? Mm. Ja. Men det är mycket på en gång här, känner jag. Jag blir helt yr. Svettig. Du kan bli helt svettig ibland. Mm. Men det är också ett barn här. Har ni märkt? Jag känner en barnenergi. Ska se. Det är en pojke där. Liten pojke. Kan man höra så här tassande steg? Mm. Så här. Det är han som håller på. Och han... Jag vet inte om någon heter... Om någon har ett E-namn. Men det känns som att han får E den här killen. Men den här stora, bastanta mannen, han visar mig ett stort A i alla fall. Alltså bokstaven A. Men det är den här lilla pojken som håller på med dem. Han vill liksom... Den här öppnar sig väldigt ofta. Och han känner liksom en koppling till dig. En mod. Tror du? Han har dött så fort, den här killen. Det vill säga 4-5 år på någonting. Han tycker mycket om dig. Mm. Plötsligt. Men det är två skador. Alltså det här är liksom inte naturlig död. Mm. Den här, om vi kallar den för Alf. Mm. Eller Alf, men det känns i alla fall Alf. Mm. Han ska ha... Det är därför du får så ont i huvudet hela tiden. Mm. För du känner av hans energi. Okej. Okay. För jag undrar det ibland. För ibland får jag så ont i huvudet så att jag liksom måste trycka på huvudet. För att det känns som att det ska explodera. Exakt. Men han ska ha fått ett spett eller verktyg. Eller alltså ett slag mot huvudet i alla fall. Han. Och han hade inte super mycket hår heller. Jag säger bara det. Slag mot huvudet. Och så gick han bort plötsligt. Han hade ganska dåligt hjärta också, säger han. Okej. Men det är därför han har blivit kvar. Det är därför han har blivit fast. Och den här lillkillen. Har man fått en... nu ska vi se. Har man fått en fjäril eller fluga eller något som satt på näsan? På mig? Ja. Eller på någon? Nej, inte vad jag kan säga... komma på, nej. Men det är hon som skickar alla siffror till dig också. Mormor. Här är det. 11-11. Shit. Sorry. Jag vet exakt vad du menar. Ja. Jag har kollat upp dem också. Det är hon. Hon vill bara visa att hon är med liksom. Men du är ändå duktig att laga mat. Mm. Hon säger det. Schysst, bra. Bra käk. Jag har lärt mig av de bästa, mormor och mamma. Exakt. Så. Men var rädd om kniven, säger hon. Och sen hör jag bara hur kniven bara faller i golvet och landar ända här borta. Det är den här mannen som har den här tunga energin här. Och så upp och ner i trappan. Eller hur? Hela tiden. Och man märkte att luckorna, förstår du? Mm. Förstår du? För det är den här kvinnan som håller på.
Jag skulle vilja kalla henne, alltså, det här är långt tillbaka i tiden. Mm. Jag skulle vilja säga piga eller den typen av, alltså, så långt tillbaka i tiden. Jag tror jag vet vem det är när du säger sådär. Ja. För jag har ju mycket av historien av huset och det finns en bild på en gammal tant. Så det är hon som håller på. Kan du förstå det där? Ja. Vi kan smälla till redigt här nere. Ja. Har någon fått, inte vet jag, prickar på huden? Mm. Utslag, har någon fått det? Mm. Vem? Vi allihopa fick sådana konstiga bett från ingenstans. Ja. Här kommer de här prickarna. Ja. De är ju borta nu, men de är oförklarligt. Men det är den här pojken ni hör. Han gick bort ganska tragiskt, vi ska se. Han säger mamma, mamma. Så att han är liksom föräldralös. Mm. Och så beskriver, ska se, den här kvinnan. Hon har liksom hand om honom, så skulle jag säga. Så att de två hör ihop på något sätt. Men här har man också sett leksaker. Och... Men han är väldigt sugen på det här. Jag förstår att mamma inte vill åka på sjukhus. Att hon var liksom den typen av energi. Rätt bastans, rätt så. Det börjar lukta tobak nu också. Och... är det hon som röker? Ja. Ja. Jag förstår att hon tänder en cigg nu. Och det är ganska starkt. Starka cigaretter så. Ja. Vet du om det är ett rött paket? Det ser nästan ut som ett rött paket. Ja, stämmer. Ja. Så notera att hon gör det. Jag vet inte om hon bar kjol ofta. Eller om... Och jag vill säga att hon har klätt upp sig inför det här, så vill jag säga. Ja. Det finns en ring på henne, berättar hon. Ja, det stämmer. Ja, och det finns också någonting till håret ifrån henne. Jag vet inte vad det är, om det är en kläm eller vad det är. Ja, det stämmer. Det stämmer, ja. Så visar hon. Och det är hon som kliver fram nu. Hon tar liksom kommandot nu. Hon är extremt glad för det här. Förstår du? Mm. Att du fortfarande har din andlighet och så. Hon är inte så glad att de där är bruna, säger hon. Vilka då? Växer. Nej. Hon skämtar. Hon är ändå charmen, eller hur? Verkligen. Kolla vem Elisabeth eller Lisbeth. Kolla vem det är nästan. Det är min mormor. Det är din mormor. Mm. Tror hon till att hon också är med. Mm. Jag är glad i mig. Mm. Och jag känner lite liknande symptom med henne också. Jag tar mig på magen med henne. Kan du förstå det? Ja. Så att hon är här. Rätt liksom rund, rätt så här i sin energi. Väldigt varm och rund. Har man märkt att tvn sätter på sig själv? Ja. Vi kommer ner och då står ju tvn på med barnprogram. Med barnprogram, så att jag misstänkte att det är den lilla pojken. Att det är pojken, ja. Och det är därför han tar den här. För har en stol flyttat sig här. Alltså har man märkt att det rör sig så? Mm. Har man märkt någonting med den här lampan också? Ja. Va? Ja. Jag ska liksom berätta om den här lampan. Det är jag som håller på. Så ska jag berätta. Lampskärmen är väldigt ofta på sned, så man får ju... Ja. Så är jag. Så. Ja. Så får man rätta till den då. Man säger, det är jag som håller på, säger han. Ja. Han vill bara... Klara. Massa barnskratt. Men det här är liksom en historia. Så
saker som sitter i väggarna så. Jag blev bara väldigt yr. Låg. Alltså känslomässigt bara. Men jag tror att det här är energier som sitter i rummet. Det här är liksom inga ande. Så. Har du ont i ena ton? Ja, fan, kan du veta det här? Så ta det lugnt med din tåd. De vill bara visa att de är med. Att det är på riktigt. Förstår du? De är knuffade ner här. In med dig. Så här tror jag att... Det känns nästan som ett straff att jag åker ner hit. Vet du om man har gjort något arbete med vatten här? Exakt. Pump. Den har vi faktiskt haft problem med. Jag säger det. Ja. För att ta mig. Kom hit, säger han. Kom hit. Vi måste prata om pumpen. Ja, men vad bra. För den pratar vi om. Men det är som att det sitter en röd pump eller kärl eller någonting här inne. Mm. Och liksom tar hand om trycket. Ja. Som är dåligt, eller hur? Ja. Ja. Det kan ni, han har inga fysiska händer, säger han. Mm. Så han kan inte fixa det. Men kan ni göra det åt honom? Det ska vi göra, för vi böt en del på det där förut. För den här gav sig för ett tag sedan. Och då böt vi någonting. Ja. Men det har inte riktigt blivit helt rätt. Nej. Än. Nej. Och då ska vi... Tack för det. Han har kollen. Så ber vi ärkeänglar och guider att hjälpa till. Och föra över dem mot ljuset. Jag känner mig lite yr faktiskt. Som att jag vill ramla. Mm. Nästan lite illamående. Nu är han borta. Ska vi se killen då? Känner du lättnaden? Mm. Man blir ganska emotionell med honom. Mm. För han... Det han upplever nu är mamma. Så mamma kommer och möter honom. Han är borta. Och som två ljusprickar som får upp. Mm. Och kvinnan. Hon är uppe. Okej. Okay. Ja, shit, jag måste sätta mig. Det var en jättemärklig känsla det där. Oh, jag kan inte riktigt beskriva det jag känner, men... Ström är borta. Det känns helt plötsligt mycket ljusare här inne. Ja. Nu... Jag är jättenyfiken på hur det känns i huset. Alltså det är jättemycket lugnare och det är jättehärlig liksom, atmosfär och aura. Alltså det är ju en helt annan känsla. Du berättar för mig att du har en liten aning om vem den där mannen kan vara. Ja, precis. De vi köpte huset av innan hade ju bott här i 30 år. Och ja. De köpte ju huset... Av en man som också hade bott här i 30-40 år. Och var väldigt förälskad i huset och hade fixat väldigt mycket. Och den här personen som bodde här innan oss i alla fall hade också känt av det här. För jag pratade med en granne lite grann om det här. Yeah. Och då hade han i alla fall berättat att det måste nog vara den här personen som går. Så han hade ju inte brytt sig så mycket om det utan avfärdat energierna då. Då för att, ja, ja. Att det var han som var här och fortsatte påta och fixa och sådär. Och yeah. Jag tror att det kan stämma väldigt mycket med tanke på vad du sa om bergvärmepumpen. Vi ska kolla efter den där röda delen och se om det är någonting som behöver åtgärdas. Liksom. Jättebra. Jätteskönt att den där onda energin, eller tunga energin, är borta i alla fall. Den var helt omedelbart borta när ni åkte härifrån. Ja. Och det var liksom som att, alltså det är ju ett stort hus. Men helt plötsligt kändes huset helt plötsligt ännu mycket större.
Så att det var, nej men det var en häftig känsla, och det är jätteskön atmosfär där hemma. Så man frodas ju bara här och man blir jättekreativ, och det är helt underbart. Så tusen tack verkligen för din hjälp. Det var wow. Tack så mycket själv. Och vad häftigt med den fjärilen. Ja, det var väldigt häftigt. Det tyckte jag var jättehäftigt. Verkligen. Snacka om bekräftelse från den här pojken. Ja. Helt otroligt. Ja. Och jag fattar inte den heller. Så jag tyckte det var helt magiskt när det skedde. Ja. Här är fjärilen du pratar om. Tack så mycket för att jag fick komma hem till er. Och, du, tack så jättemycket för att ni ville komma hem till oss. Lycka till i ert nya hus nu, får man säga. Ja, men detsamma. Och ta hand om er jättemycket. Så får du hälsa din syster så mycket, va? Det ska jag göra. Tack så mycket. Ha det gott. Hej.